min fokus bara springer iväg till något annat håll. Men ett tips på det. Jag vet att det fanns här fidget spinner. Ja, det här är ingen fidget spinner, men jag har en tofs som jag brukar snurra på och sen ställa på och leka med. Det är nice. Hello. Jag tror att man kan bygga självförtroende genom att göra mer saker för sig själv. Och hur gör jag någonting för mig själv? Hur bygger jag upp mig själv? Hur vinner jag mitt eget liv? Jo, jag gör det som jag älskar. Vad älskar jag? Jag älskar att redigera. Wow. Jag gör det här för jag älskar att vara little bit of geeky och ja, men man kan vara så himla kreativ. Och positivaste grejerna med att filma, det är absolut ljussättningen. Jag lever verkligen för, ja men, kolla vad vackert. Men här ser man ju två stycken skogor. Det är så fint. I love it. Så nu har jag blivit lite mer bekväm med kläderna. Och en sak till som jag måste säga, att jag tycker det är jättebra och jag vill verkligen visa hur jag är som person, för att idag mår jag jättebra, för jag fick en jättesnäll komplimang idag av min kompis om att, ja, jag sa att jag var jättenådig som vågade upp de andra två klippen, så I'm happy. Och jag vill verkligen visa hur jag är som person, för att det är viktigt att man är inte bara en fasad, och det är det jag är så trött på. Och det var därför jag kände att det är så himla viktigt för mig att jag måste våga visa mig när jag inte mår så bra. När jag inte orkar sminka mig, när jag inte orkar vara positiv och glad i det, när jag inte är så. Nu kanske jag har klippt bort de delarna som jag inte är så här. Varför jag tycker det är jätteviktigt att man både kan, ja men, leka med sin canvas, sitt ansikte och sminka sig hejvilt och även vara naturlig, det är att man ska inte behöva känna press att lägga upp en sminkad fasad, för då blir det ju fake. Och det låter ju konstigt att säga, men det är väldigt många människor som inte går ut utan smink. Jag var en av dem. Ibland är jag en av dem. Och när det gäller just när man filmar, så kan jag vara ganska nervös. Första gången jag filmade så var jag jättenervös. Men allt efter... men alltså jag inser ju... Ja men det är ju bara jag som sitter med det. Så det spelar väl ingen roll hur dåligt eller bra det går nu. När jag sitter och pratar med kameran. Det är ganska absurt att sitta och prata med en lins och kolla rakt in i linsen. Ja, men få ett roligt material så behöver jag göra det. Så nu har jag blivit lite mer bekväm med kläderna. Redigeringen, att jag vet att jag ska få sitta och redigera sen, sitta och nörda ner mig, det gör att jag blir taggad till att städa runt omkring mig, till att jag startar olika projekt. Här har jag alla saker som ska sorteras in och det ska bli en snygg arbetsyta här. För jag får liksom såhär, ja men bygga upp min lilla scen. med lampor och göra det fint. I och för sig står ju alltid den här. Men jag har dragit fram det lite så att det ska bli lite olika skuggningar på bakgrunden. Och just det, jag har färgtårat också. Och jag tror att det är därför jag är extra glad. För jag känner att, alltså jag tycker verkligen inte om att gå till frisören. Jag tycker inte om när någon okänd står och klipper mitt hår. Vare sig om det är för
att det luktar någonting, att det jag får höra någonting som jag inte vill höra. Nej, men jag tar in alldeles för mycket intryck och jag tycker inte om att vara hos frisören. Så jag har under massa år klippt mig själv och färgat mitt hår själv. Men ibland måste jag liksom reda ut vad jag har gjort, för att ja, jag har ju blonderat sönder det några gånger. Jag tänker att alla har ju, alltså allas liv ser ju olika ut från dag till dag, men jag tror generellt att andra har det relativt lugnt jämfört med personer med ADHD. Och jag utreds även för att jag är autistisk eller Asperger. Jag vet inte. Om jag ska vara helt ärlig så vet jag inte riktigt skillnaden, men kommer väl fördjupa mig i det om jag vet om jag har den diagnosen sen. Men det skulle inte göra mig någonting om jag hade det, för att om jag skulle ha det, det låter konstigt, men då skulle jag förstå mig själv lite mer, för att jag känner mig verkligen inte som alla andra. Och nej, jag kan liksom verkligen nörda ner mig i saker och ha svårt att gå ifrån de olika intressena. Men summan av kardemumman är väl att det här med måendet, om någonting är fel, om någonting inte blir på rätt sätt, om inte folk förstår, om man... Alltså jag kan inte göra en enkel uppgift utan att det blir liksom den här texten. Och det... Mina gamla klasskompisar skulle bara prata om Julia. Hon var inte så... Hon var väl inte så intresserad och sitta still och fokusera på uppgiften i skolan. Nej, men jag har ju också även ADHD. Så den spelar ut sig väldigt så när jag blir avbruten eller när min fokus bara springer iväg till något annat håll. Men ett tips på det. Jag vet att det fanns en fidget spinner. Ja, det här är ingen fidget spinner. Men jag har en tofs som jag brukar snurra på. Och sen så håller jag på och leka med den. Det är nice. Så där kan man få ut sig lite energi. Och nu har jag tappat bort helt vad jag skulle säga. Vad skulle jag säga? Jo, jätteviktigt att vara sig själv. Hur är man sig själv? Jo, det är alla sidor av dig själv. Och för mig menas det att när jag är jätteglad, ja, som nu. Nu mår jag jättebra. Runt jul. Mådde jag inte så bra, för att det har hänt ganska många olika saker runt jul som har fått mig att vara extra känslig. Men det känns som att det blir bättre varje år. Till exempel nu har jag ju fixat en julgran, så det har jag ju. Det där klippet som ni precis såg har ingenting med själva videon att göra, så den kommer alldeles strax. Men jag tycker vissa saker är väldigt viktigt att prata om och ja, men få fram. Vissa samtalsämnen behöver vi re ut. Skriv gärna en kommentar och tryck gärna på en like eller tumme upp. Då blir Buffen glad. Buffen, hej! Ja. Det skulle vara jättekul att få veta vad ni undrar.
Om ni skulle våga skriva en kommentar så håll gärna god ton, för vi har yngre tittare på kanalen. Eller jag har yngre tittare på kanalen. Folk i ettan och tvåan. Så alltså, nioåringar. Kliar. När man har katt så får man hår överallt. Särskilt om man har smink på sig. Och jag typ, ja men, trycker ner hela mitt ansikte i katten, så det är mysigt. Ja, i alla fall. Jag färgade håret blont. Och det är väl så här lång tid sen. Jag vet inte riktigt, men det kanske är ett år sen. Ett och ett halvt. Sen kände jag att jag behövde göra något annat. Då färgade jag luggen rött. Och även bakhåret rött. Det hade jag ett tag. Efter det så färgade jag i det här lila. Nu är det rosa, men det var lila innan. Nyaste är att jag har färgat en liten pytte slinga. För jag vill inte göra som alla andra. Det går inte. Det går inte för sig. Blont här, blondering. Blonderingen gjorde jag för att det lila skulle fastna bättre. Då färgade jag det här håret också. En kvadrat med blont på varje sida. Överhåret fortfarande kan fällas ner. Och på baksidan, är ni beredda? Ni kommer det. Nu är inte jag mitt hår jättenytvättat. Men det spelar ingen roll. Här. Där ska jag också ha lila sen. Och här under då, det bruna, eller under det blonda, så ska det vara, nu ser jag inte alls. I alla fall, det ska vara brunt här under. Och jag tror att det är väldigt viktigt för alla människor att få, ja men, göra sina hobbysar. Jag tycker det är jättekul att byta hårfärg och testa olika produkter och sånt. Men det ska inte få vara allt. Men man måste få göra sin liksom yttre self-care för att den inre self-care ska typ verka. Det kan ju sticka ut lite i andras ögon. Men that's me. So, gud, jag bara pratar. Jag skulle bara göra ett litet klipp. För att det var en textremsa som inte fungerade i min andra fil som jag skulle lägga upp. Och jag har försökt typ göra färdigt den i typ 2 veckor. Men alltså, jag är helt ny på det här programmet. Jag har aldrig hållit på med sånt program innan. Och programmet är, alltså det är lite komplext, för att man kan typ hålla på med såna här spindelnät och sånt. Olika typer av... Alltså, heter det kodning? Nej, det kanske inte gör. Nej, jag vet inte. Men jag lär mig. Galet. Så. Har jag en liten slarvig barn. Och det här med att inte, jag menar, det här att äga sig själv, äga sin egen kropp, det är ju jätteviktigt. Att man verkligen känner liksom att ingen trampar på en. Jag har ju modellat förut, och nu låter det kanske, nu kanske det låter skrytigt, men alltså jag mådde bra av det där och då, men nu när jag blir lite äldre börjar jag ju typ lite halvt inse liksom att det var nog inte så bra. Jag fick kommentarer om att jag hade gått upp i vikt. Helt onödigt. Så, be kind. För ord kan såra. Och
en katt. Min lilla syster önskade att jag skulle filma katterna mer också. Så jag ska göra det. Hejdå. Sista.